välkommen till en ny video på denna YouTube-kanal. Idag tänkte jag att jag kör lite Roblox. Arsenal heter det här. Det är som Gun Game, vet ni, kanske inte vad det är, men det är, får man en kill eller en assist så får man ett byte vapen. Kill them and ensure victory. Försten till 17 kills eller försten till 33 kills. Och sista vapnet är en golden knife, fyllig kniv. Revolver typ, som dödar den på ett skott. Jag har sänkt lite nu så att ni ska kunna höra mig också. För ljuden, det är så höga ljud i det här spelet. I don't know why. Nej, det där var dåligt. Jag har haft bättre games. Jag har faktiskt ett ninja skin för att jag har vunnit. Woho! Triple kill. Samma gång. Okej, han var en noob. Delad annat, det är bra. Typ, kanske. Men seriöst? Kanske hör det min brorsa i bakgrunden. Han håller på att kolla på talang eller något. Var är alla nu då? Hej då. Han dog. Så på den här. Jag har icke. Jag hör ju vart det är folk i alla fall. Yes. Oj. Seriöst? Fick jag inte den där jag sköt på då? Det är väldigt. Det var bra. Bakom mig, bakom mig, bakom mig, bakom mig. Yes. Nej. Okej. Okay. 50 kall. Eller 50 kall då. Yes. Okej, okay. Trea. Det är helt okej. Det är gärna lurigt, men det blir allt. Jo, man kan, men allt händer inte. Oj, jäklar! Här var det många folk, du. Jag blev små tacosar. Damn! Engelska där, vet du. Dammigt, fast dammigt. Det är dammigt.
då. Hej, hej. Yeah! Mamma mia! Yes! Crossbowen hatar jag. Där. Tack. Juligt. Skjuta fart med raket, skjuta fart med raket. Hårt i flytet, ja. Hårt i flytet. Nej, men också kan... Varför kan jag inte bara sluta döda mig själv? Så... Som något good. Alltså, inte bra. Där då, så jag. Nej, det hade ju varit så snyggt. Men nej, det är redan den där kniven. Så vinner han. Dansning! Kolla, nu kan ni se att jag är ninja. Det är ninjo. Så, vilken bana vill jag köra? Den vill jag köra. Det brukar gå bra på den ibland. Det var faktiskt mig jag fick min första vinst på. På den banan som heter Assault. Det blev det. Nej, inte dual pistol, seriöst. Eller jag vet inte vad de heter, men jag kallar för det. Så ja. Nej. Så hade han också det. Det var inte bra för lilla mig. Det var det inte. Men seriöst, 8 HP. Men nu blir jag faktiskt irriterad. Förlåt mig, alltså. Jag blir arg. Okej. Aggressionsproblem. Där är en liten hoppa. Bumpa. Bumpa. Fan. Självväst. Spå idag. Man vill inte ha på spå. Okej. Stått. Mamma mia. Oh. Jära. No score. Åh, där uppe! Hey, you got him.
Mamma mia. Jag är typ dålig på alla spel. Det är lite konstigt. Men som ni kanske hörde innan så kommer jag kanske inte att spela så mycket mer. Min bror går och lägger sig nu. Så kommer de säkert säga, nej Melvin, jag kan inte somna nu. Så nu får du gå ner. Så inte blir man mer. Nu har du fått nackspär. Och stackars tjej. Jag kan inte låta han dö av den guldiga kniven. Tre i alla fall. Det är bra. Man vill känna ut Dizzy kanske. Om nu det går. Nej. Kommer det inte bli. Det är 67th way. Kill them and ensure victory. Nej. Jag missade. Nej, det var ingen bra. Hon stod stilla, hur kunde jag miss? Och så blick. Prickar han mig. Nu får jag damp här. Sök bröjt. Jag siktar i huvud på men jag glömde skjuta. Tja, la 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 la. Så missar man där. Hur glad man blir. Där prickar man det blir man glad. Jag är en dålig man på detta spelet. Dåligt på detta spelet. Här var det många folk som ville mig illa. Tyckte inte jag om. Vem är det? Ja, men jag hade ju en sniper. Jag kunde inte göra något åt det. Liksom. Så var det alla då. Ja. Jag missar sådär mycket. Mamma, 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 jag är inte glad idag, nej. Jag blev dödad. Men visst, jag ska hålla mig på lite tid. Men det känns som att jag blir lätt. Spelet är alltid. Jag fick en kill och blev glad. Som alltid, nej okej, inte alls alltid. Men det var bra rap i alla fall. Typ. Kanske. Var är alla folket? Det undrar jag. Här, hopp! Jarra! Där då. Seriöst? Nu.
mamma mia, come tuo dottor Fia. Det här blir man ju bara rachea. Man rachear ju hela tiden. Så. Usch! Nej, här kan man bli. Blir jag hela dagen lång. Sånt är livet. Men sjuk på honom, nu går det igen. Stanna döda mig inte. Jag vill leva, tack. Please, tack. Nå. Fastnade jag så löst. Seriöst. Är det här? Nej. Jag fick det där som en kille. Jag behöver liv, jag har inget liv. Nej. Där är jag. Okej, det var ett vanligt. Aj! Jag blev påkörd. Mamma! Det är min mamma. Okej, hon är inte min riktiga namn. Mamma! Lugnt. Das. Dö. Ja. Här är de sämsta vapnen i spelet. Mig. Hon som vill dö. Och den är också. Fan, vad fan är det här för jävla? Så ja. Yes. Kom igen. Det var ju nog där. Vad kunde killen i den jäkla jorden runt om det? Yeah, nice. Santa. Ah, nu. Glömde jag bort tiden. Jag säger tack och jag för idag. Glöm inte likea, prenumerera och gilla videon. Så ses vi i en annan gång i en annan video. Så peace out.